känns som att jag har simmat hela mitt liv. Jag tror att jag började väl simma, jag gick simskola och lärde mig att simma när jag var 5. Sen dess har jag fortsatt simma och aldrig slutat simma. Men jag simmade väldigt mycket i simklubb när jag var liten och tävlade i simning. När jag simmade som mest och tävlade i simning, i bassängsimning, så tränade jag 20 timmar simning per vecka. Jag hade hört talas om ÖTILLÖ och att det fanns, och tänkte att det där lät roligt, och sa att men det där, så vet jag faktiskt att jag frågade faktiskt en simmare om vi, det där skulle vi göra någon gång. Men det var innan jag ens hade testat på swimrun och hade liksom inte riktigt insett hur långt det var. Det första ÖTILLÖ-loppet jag körde var 2018 när jag skulle köra där Kroatien var med Fanny. Det kändes som en ganska stor grej att köra så där långt, och eller jag var ganska nervös då, för jag tänkte att jag hade liksom inte gjort något sånt, och det kändes som att det var lite mer seriöst. Fanny hade liksom förberett sig för det här, och skulle jag hoppa in och köra det loppet. Jag minns att jag tyckte att det var väldigt roligt. Det är ju väldigt mycket liksom upp och ner i vattnet där, och att jag tyckte att det var väldigt roligt. Det var också ganska jobbigt, märkte jag. Första gången det här med att man växlar från att springa och simma, att pulsen ändras ganska mycket från när man simmar till när man springer. Men att det ändå gick ganska snabbt att komma in i det. Det var roligt att köra med någon annan. Om man har hållit på med en individuell idrott som har simmat liksom bara fokus på sig själv och kört själv, så var det väldigt roligt att dela det med någon annan under tiden som man tävlade, tycker jag. Så det var nästan det allra roligaste. Jag är ju för nog förvånad över att det har gått så bra, för att jag har ändå ganska starkt minne av första gången. Det här är ju flera tävlingar, men framförallt för första gången att man stod på startlinjen och så tittade man på alla runt omkring, så tänkte man så här, hur ska jag liksom, jag kommer ju komma sist. Om man tittar på alla liksom, ser så, ja, man känner att nej, men hur ska jag kunna hänga med alla här som ser väldigt duktiga ut och så där. Men tänker att man har väl ganska mycket med att jag har simmat väldigt mycket. Jag var aldrig jättebra att simma i bassäng. Jag var bra på att simma på ett vatten, men jag har ju tränat väldigt mycket simning, väldigt väldigt många timmar. Sen tror jag också att det har lite med inställningen att göra, att jag var väldigt nervös på tävlingar och väldigt mycket fokus på en själv när man kör simning i bassäng. Men att nu delar man med någon annan och man kan liksom dela en upplevelse, och det är lite lättare att hantera, tror jag, sin egna nervositet när man ska dela det med någon annan. Ja, det är klart att jag går in för att tävla. Det gör jag. Det ska jag inte säga att jag inte gör, för det gör jag. Och det gjorde jag redan från första ÖTILLÖ-loppet jag gjorde. För att jag hade fått förväntning på mig att vi ändå skulle kunna vinna det här. Och jag hade ju lite press på mig redan första gången. För mig tycker jag att det är viktigt att känna att, eftersom att man är ett lag när man kör där och man kör med någon annan, att känna att man ändå, att båda är med och bidrar till att det går bra, och ändå ha inställningen att det kan också vara att du är den som, du kanske inte ligger först någon gång under loppet, det kan vara så, men att du ändå är bakom och att du har en positiv inställning och att man hjälper till att motivera varandra under loppet, för det är en av de största fördelarna med att man kör med någon annan. Att håller man på i 5-6 timmar, så det är klart att det inte går bra, det känns inte bra hela tiden. Man har alltid någon period där det känns dåligt, och då kunna använda det, ta hjälp av den andra som kanske har en bättre period då, och liksom hjälpas åt och pusha varandra och se, tror jag, på sin partner när den behöver lite extra motivering eller pushning, eller ja, känna av det på ett bra sätt. Och det tror jag att, jag tycker det är väldigt viktigt att heja på varandra under loppet, att ha roligt under loppet och hjälpa till att motivera varandra och hålla upp ett bra stämning i laget. Det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt. Fanny Denkwart and Desiree Andersson! Både 2021 och 2022 på VM så tyckte jag att jag hade stor... Det var ju många bra lag, så det var ju stor press, skulle jag säga, att det var båda gångerna. Men ja, det har ju varit två tuffa år där det har varit fight och jämnt. Och det är ju såklart, det är ju roligt. Det är ju roligt att vinna när man har haft en tuff fight med några andra lag. Det är helt klart den jobbigaste biten av ÖTILLÖ-banan är ju den första biten liksom efter första simningen. När man kommer upp och ska springa på de där första öarna, som jag inte är lika... Det är inte min bästa del av banan. Jag har ju blivit bättre på det, så att jag har ju ändå jobbat på det. Men det är fortfarande att jag är inte så snabb att springa på stenar eller på riktigt hala klippor. Men den biten som jag tycker är den bästa biten, det är lite svårt, det beror på. Det har varit lite olika. Jag vet, för att Fanny hade ju sagt mig att hon tyckte att det var jobbigt att springa på Ornö. Så redan min första gång jag körde ÖTILLÖ så visste jag att Fanny tyckte att det var jobbigt med den långa löpningen.
Så att då hade jag den inställningen att jag skulle vara väldigt positivt inställd till den löpningen. Och den biten har jag nog behållit, tror jag. För att jag och Viktor hade också den delen som våran del där liksom, ja, men vi skulle vara bra på den löpningen. Och även med Alexander så hade vi nog den inställningen att eftersom att ingen av oss är jättebra på att springa i det tekniska, så där är ändå en bit som är lång bit som är ganska för oss lite lättare löpning då. Och att också så att jag har nog behållit den som en liksom haft en positiv inställning till det. Men annars så alla simsträckor, eftersom att jag är ju, simning är ju egentligen det som jag är bäst på, så det är klart. Det är ganska härligt att se vattnet efter Rona. Det här med att komma under 8 timmar trodde jag faktiskt inte egentligen. Jag trodde kanske att det var möjligt, men jag kände nog att det skulle bli svårt, för att jag vet hur trött jag var när jag och Viktor sprang upp för backen där liksom och hade 8 timmar och en kvart. Så jag tänkte att det kommer bli svårt, för jag vet att Alexander frågade mig fyra veckor innan, bara, men tror du att det kan vi komma under 8 timmar? Jag räknar lite på det borde ju kunna gå. Men sen sa jag, ja, svarade honom, det är klart vi kan göra under 8 timmar. Det blir inte lätt, sa jag, men det går nog. Och det var väl den inställningen vi hade. Men jag valde att inte kolla någonting på klockan överhuvudtaget till jag faktiskt hörde att det var någon som sa på Ornö. Så att det var en väldigt positiv upplevelse då att vi låg så pass bra till i förhållande till den tiden. Good job. Really amazing. I didn't think we could make it when Adriel and Amanda just pushed away on the rocks, but on Ornö we were really strong. Dessi is just amazing. För att bli en swimrunner, det tror jag alla kan bli. För att bli en jättebra swimrunner så måste du väl kanske du måste kunna vara bra på att simma och du måste vara bra på att springa, men du måste också vara bra på att göra det tillsammans. Så det räcker inte att träna bara simning och löpning. Jag tror att du behöver träna swimrun som ett helt eget moment, för att det är lite som skiljer sig när man ska växla fram och tillbaka. Så fortsätt, jag tror att du behöver träna swimrun för att bli bra på det. Och jag tror att det har mycket med vilken inställning man har när man testar på swimrun. För det skiljer sig ju mycket från simning, i alla fall från simning i bassäng. Öppet vattensimning är ju lite mer att man får vara beredd på vågor och strömmar och sådär. Precis som det är om man kör swimrun. Men man ska ju springa i terräng och vädret påverkar ju väldigt mycket hur det kan bli. Man kan aldrig riktigt veta. Men om man har den inställningen att det är ett lopp eller det är en tävling, men också lite mer det är ett äventyr och att man liksom är... Man är förberedd på att allt kan hända, så man förberett sig på ett bra sätt, tror jag. Och inte så låst vid att det ska vara på ett visst sätt. Utan ha lite öppen inställning till att ja, oväntade saker kan hända under loppet eller och sådär.